Hallå där! Har du känt liksom jag att är lite less på det här med tiny living? Jag har känt så ett tag nu, men idag, så när jag börjar göra det här huset här, det är ju inte något litet hus så på det viset, men här behövde jag faktiskt den där skåpsängen igen, som jag har undvikit ett tag. Men den är ju faktiskt riktigt bra när det väl gäller. Här fick jag för mig att göra ett sånt där mossgrönt hus. Jag tycker den här färgen är så underbar. Och så i kombination med svart, eller vad heter det, vitt menar jag, och svart tak. Ja, det var jättebra. Och sen fick jag för mig att jag skulle göra såna här vindsfönster där också, så att det där skorstenen kommer jag att radera sen. Och även byta ut garagets port till bara sån här vanlig med en annan fasad, trä och stolpar på sidorna. Jag är ledsen på den där också, den där, vad heter det, som de ska måla på egentligen. Så här bytte jag faktiskt färg på den där verandan eller altanen. För jag tyckte att det skulle vara liksom någonting som är lite annorlunda än det här gröna och vita. Så det tog jag mörkbrunt. Ja, och här gör jag den där lilla vindskupan. Fick jag plats med två utav de här fönstren som är från studentliv. Jag tycker de fönstren är så superfina. Och sen plötsligt här började jag fundera, vad sjutton ska jag göra med hela huset? För att nu har jag ju både soffa och säng redan färdigt och TV och allt det här. Men sen kom jag ju på då att jag behöver ju ha ett badrum och så ett matbord. Inte bara den där bardisken som jag har där i köket. Det där köket förresten, det gjorde jag på den här tomten tidigare och sen bara ställde jag den åt sidan och så när huset var klart då bara flyttade jag in den. Ni såg kanske hur jag gjorde där. Man spar så mycket tid på det där när man har ett färdigt kök att lägga in. Man liksom återanvänder, kan man säga. Det var ju många som tyckte om det där köket just för att jag hade satt såna här hyllor bakom köksbänkarna. Så fick man mer plats för lite små prylar överallt. Men det kan ni ju titta på sen ifall ni laddar ner det här huset. Och här blir det då badrummet. Och det är väl inget märkvärdigt, det är ju också från Smått och Smart, de här. Både toalettstol, dusch och handfat. Och så den där lilla hyllan då med en tvättsvamp och handduk. Och här blir det då en byrå. Och sen blir det lite matbord här då, vid fönstret. Jag tycker det är lite mysigt när man sitter vid köksbordet och så att man kan titta ut. Det känns liksom lite att, ja, trevligt på något vis. Jag har ju mitt köksfönster mot gården bara, så det är väl inte så mycket där, men alltid någon liten pippifågel som flyger förbi eller någonting. Det är ofta så att jag har antingen Mimmi eller Tusse som sitter på fönsterbrädan i köket där och tittar ut. Så då har man lite sällskap utav dem. Det här köksbordet är ju från hundar och katter och likaså stolarna som hör till den. Och så de där, ja, ni såg de andra prylarna där i hallen. Och här blir det då garaget som jag fyller med lite grejer. Tänkte jag skulle sätta en, vad heter det, den där tvätthorn som de tvättar för hand då. Men den satte jag på utsidan sen, för de plaskar ju så mycket med vatten, det stänker överallt. Så att då fick de bara tvättmaskin, en tvättpelare där i garaget istället. Det är rätt så händigt.
Varför jag började göra det här huset egentligen från början, det var ju för att jag ville använda den där gröna färgen som är på fasaden. Det var huvudorsaken. Jag såg ett sånt hus någonstans och jag tyckte det var så jättefint. Och nu lät jag den här videon gå lite snabbt bara, så att det inte tar så lång tid innan det blir färdigt. Och jag tyckte väl att det var utsidan som var liksom mer lockande att göra på den här. Och här har vi en liten björkdunge med vitsippor och stenar. Snart blir det det ute också. Hoppas den här coronagrejen tar slut snart. Jag är så less på det. Varenda gång man tittar på nyheterna så är det bara det det handlar om. Men det är väl ganska naturligt. Ja, nu blir det i alla fall skärmbilder. Ha det jättebra och tack för att du tittar. Hej då med dig.